got to talk. I got to tell what I feel. I got to talk about my life as I see it. Biggie. Jag som är chef, jag bestämmer, ni gör som jag. Det handlar inte om en specifik person, det är inte det det handlar om, det handlar om en helhet. Annars ska ni se er om nästa nya jobb. Grabben leder livet till en spyggsvaktare. Det är det som är det sjuka, det är det som gör folk förbannade liksom. Jag är störst, bäst och vackrast, ett riktigt avskum. Jag är alla industriarbetares mardröm. Jag är värst av alla, ni kan kalla mig The Herminator. Så ni kan fortsätta vara sossepack som Göran Greider. För ni ska bara vara här och slita som svin. Och om det gör ont någonstans i er, det skiter jag i. För ni har valt att jobba här, vi kan bjuda på buffé och dessert. Men bara till dem som varje dag har varit här. Särbehandling är mitt mellannamn. Jag ville ställa in lunchrasten en gång när det blev långstopp för kvällarna. Så var nu snälla va, ni får min jalas i axlet. Så kom igen och jobba nu och sluta köpa om varslet. Jag har skallen full med dynga från där skit kommer ut. Jag har slickat så mycket röv och därav min stora trut. Jag har sagt det i bruk och har sagt det förut. Att jag är faktiskt sjuk, jag lider av maktmissbruk. Mitt jobb är främst att göra det extra jävligt för sjukskrivna. Och sen se till att så många möjligt blir utslitna. Mitt temperament är permanent, torka svetten med servetter. Lugna mina nerver med stesolid-tabletter. Med hot ska vi nå toppen. Lyft på mitt hår ska du få se mig. Mina tre sexor i hårbotten. Det kostar att ligga på topp. Det hade gjort det mer gott ifall jag hade ett hjärta i min kropp. Jag är störst, bäst och vackrast. En översittare som lever kvar i trotsåldern. Så vad mer fattas? Jag vill skaffa sträckbänk och gaskammare i TC. Till den som ofta är sjuk eller ledig. Jag är störst, bäst och vackrast. En översittare som lever kvar i trotsåldern. Så vad mer fattas? Jag kan göra som jag vill för alla säger bara how are you gonna do it? Ni får räkna med att ta stryk varje gång ni stämplar in vid grinden. Lasses handduk är inte torr förrän jag kastar in den. Nu efter 20 år i chefshierarkin tog jag mig upp för att sparka ner mot såna som ni. Jag ler åt blåda och pina. Jag ler åt att behandla folk som hundar i Kina. Eller folket i Palestina. Ingen jävel ska få ledigt. Jag skiter i om släktingen har dött eller ungen är febrig. Jag har ett ego som en rikemans änka på kändisfest. Ett humör som en mobbad fjortisbrud med PMS. Två kvinnor i en jättebebiskropp är vad jag har. Och efter alla år är de det enda sidor jag har kvar. Jag vill avskeda packet, avskaffa facket. Och sen ge dem som kommer sent ett skott i nacken. Jag kan göra som jag vill för alla säger bara Biggie. 5 000 arbetslösa, det är en bra början. Då tycker man så, woo! Då får vi en bra välfärd. Det är bra för välfärden i Sverige så här. I helvetet finns det en satan. På jobbet finns det fler. Sen finns det ju rätt mycket att skylla på också. Vad fan ska man skylla på? Det är, vart ska man börja det? Det krävs ju mer än två händer för att räkna allihop också. Det är det som är det sjuka. Jag är störst, bäst och vackrast. En översittare som lever kvar i trotsåldern. Så vad mer fattas? Jag vill skaffa sträckbänk och gaskammare i TC. Till den som ofta är sjuk eller ledig. Jag är störst, bäst och vackrast. En översittare som lever kvar i trotsåldern. Så vad mer fattas? Jag kan göra som jag vill för alla säger bara Biggie. Så det är bara att gilla läget liksom. Det är lite överdrivet, jag vet. I alla fall så de flesta uppfattar situationen. Kan du typ alliansen ta och visa nu då en gång för alla hur jävla arbetarparti de är? Det är ju de nya moderaterna, det är inga vanliga moderater. De är ju nya liksom. Arbetarparti, grabben levde livet i en spurt. Slaktare.